Tack, fru talman. Ja, migrantvåldet sveper inte bara över Tyskland utan över hela Europa, inklusive mitt eget land. I Solna 2022 knivhuggs och torteras två tonåringar under 9 timmar av andra generationens invandrare från Tunisien och Irak. 2023 mördas 20-åriga höggravida Saga och hennes ofödde son av en somalier i Örebro. 2020 skjuts 12-åriga Adriana av kriminella invandrare, samma gäng som numera säljer lotter åt svenska socialdemokraterna. 2024 skjuts 39-årige Mikael i huvudet framför sin 12-årige son på väg till simhallen. 2019 tortyrmördas 20-årige Alexander för en vinterjacka. Mordet filmas och våldsverkaren, en statslös palestinier, skryter om hur Alexander tejpats ihop som en jude och grisen slaktades. 2023 får Lena 76 sin ytterdörr uppsliten av en afghan och mördas i sitt kök i Stockholm. Fru talman, alla dessa mord begicks under föregående mandatperiod. Nu har vi som fått förtroendet att sitta här i Europaparlamentet 5 år på oss och göra allt i vår makt för att vända utvecklingen. Det är ett tungt ansvar. Det handlar om att skydda de vi representerar. Vanliga människor, farmödrar, söner, papper och lilla systrar runt om i hela Europa. Jag glädjer mig åt att EPP talar om behovet av att utvisa illegala migranter och att skydda våra medborgare. Låt oss jobba tillsammans för att göra Europa säkert igen. Tack för ordet.